här filmen berättar för oss om lördagen den 11 september 1948, en stor dag i Åtvidabergs industriens historia. Den dagen var ägnad trotjänarna. 140 personer skulle motta Kungliga Patriotiska Sällskapets guldmedaljer. Ett stort program hade lagts upp för att ära och hylla medaljörerna. Innan vi säljer oss till medaljörerna och deras familjer, låt oss först blicka längre tillbaka i tiden. Om frihet på Åtvid och för dem som där bergabruk öva handlar Eriksson om en år 1400 värre privilegiebrev, vilket visar att kopparbrytning förekom redan tiden före Digröden i den trakt där Åtvidabergsbolagets huvudkontor och modfabriker fick sitt säte. Baroniet Alsberg har, sedan det Åtvidabergsindustri vi idag känner stiftades, varit intimt knutet till bolaget. Det var genom baron Theodor Adelsbergs initiativ som snickerifabriken tillkom på 1880-talet. Men tiden går snabbt sin gång. 1922 kom unge Elof Eriksson till företaget. Med sin klokhet och framsynthet byggde han successivt upp Åtvidabergs industri till storföretag, till ett företag av världsformat. Här ser vi fabriksanläggningar som de trädde sig den stora dagen 1948, då medaljörerna skulle hedras. Medaljörer, låt oss på tal om dem stifta bekantskap med en som fått motta detta synliga bevis på tacksamhet och uppskattning redan 11 år tidigare, 1937. Här ser vi honom, Carl Gustav Andersson, som med sina 40 tjänsteår hör till de äldsta trotjänarna inom industrierna, som han i dagligt tal på hemorten benämner sitt kära Åtvidabergsbolag. Carl Andersson sitter här med sina söner för en pratstund. Och vad tror ni de pratar om? Vad om inte den förestående medaljfesten? Båda sönerna befinner sig denna gång bland de nya medaljörerna, som vännen Andersson uttrycker sig, när han berättar om den dagen då han ur disponentens hand fick mottaga Patriotiska Sällskapets stora guldmedalj. Det var en dag det, pojkar. Kommer ni ihåg? Och så led Carl Andersson minnena passera revy, högtidsstunden i kyrkan, utdelningen, festen efteråt, stunder som för all tid etsar sig fast i hans medvetande. Men vännen Andersson kunde också berätta om vad som skett under mellantiden, under en tid då hans båda söner varit med och gjort sina insatser. Utvecklingen hade gått raskt framåt. Redgården hade fått väldiga dimensioner. Och ett fint laboratorium hade vuxit fram. Och hur trivsamma bostäder hade inte skapats. Med industriernas stöd hade en hel stad egna hem blivit till. Och för att skola den uppväxande generationen hade man startat ett internat där de unga eleverna som kommer från hela landet kunde bo under sin utbildningstid vid bolagets olika avdelningar. Det var mycket gamla Andersson hade att förtälja sönerna Karl och Knut Sågvall, de båda som nu stod i tur att motta sina tecken på värdefull medverkan i Åtvidabergsbolagets utveckling. Adjö då pojkar, vi ses på festen, säger Andersson till avsked. Liksom förra gången ägde medaljfesten rum i Åtvids kyrka som var fylld till sista plats. Och tusentals kamrater, anförvanter och vänner väntade utanför. Styrelsens ordförande, juris doktor Axel Roos, höll högtidstalet till medaljörerna, bland vilka denna gång också befann sig disponenten själv, Elof Eriksson, och direktör Rolf Denker. På fyra led tågade medaljörerna under Gunnar Erikssons diskreta anvisningar fram för att avhämta sina förtjänsttecken. Utdelningen verkställdes av statsrådet Axel Göres, landshövding Carl Hamilton, doktor Axel Roos och medaljören Elof Eriksson. Bröderna Sågvall, där de mottar sina medaljer av mäktig chef och av statsrådet Göres.
Och här medaljerar styrelsens ordförande, vice verkställande direktör Rolf Denkel. Tack, käre Rolf, för god insats. Löden välmänta och vänliga kommentaren. Så var då stunden inne som alla väntar på. Disponenten skulle medaljeras. Och här mottar han, allvarsmättad och ödmjuk, sin medalj ur vännen och statsrådet Göres hand. Sedan 140 medaljörerna mottagit sina utmärkelser var det dags för ett storståtligt krönikspel med koppar och stål och ek som uppfördes utanför kyrkan. Och när alla funnit sig väl tillrätta på sina platser började det stora krönikespelet. En annan far och son än vännen Andersson och hans söner talar om forna tiders åtvid. Och far berättar. Om stenåldersfolket som kom tassande genom skogen. Och vikingarna som då och då drog denna väg ut på sina härjningståg. Men kristendomen kom och tog upp kampen mot hedendomens mörka makter. Och i mormorsgruvan började man bryta kopparmalm. Let Erika Pommen förlena bergsmästaren i Åtvid sitt privilegiebrev. Så kom reduktionen och den mäktige biskop Brask i Linköping drabbades hårt. I Bergsbo gruva kastade han sin ring och fyllde hålen med sten på det att gruvorna platt intet mer skulle giva. Och vid Gustav II Adolfs besök låg gruvorna öde trots stora ansträngningar att igångsätta driften på nytt. Sekler rullade vidare och den som på nytt fått driften igång var baroniet Adelsvärd. När koppan började sina började man utnyttja den tillgång de stora ekskogarna utgjorde. Träindustrin började så småningom växa fram, först med kärrhjul och så kom det härliga rullskördesibordet som baron Adelsvärd hade funnit under besök i Amerika. Och så småningom växte även krönikespelet fram till år 1922, det stora märkesåret då unge Elof Eriksson gjorde sin entré. Han var redo att med kraft och framsynthet börja bygga upp den produktion och det företag som snart nog skulle göra Åtvidabergsnamnet till ett kvalitetsbegrepp världen runt. Efter krönikespelet vandrar man ner till montagehallen i fabrikerna dit bolaget inbjudit över 500 trotjänare, medaljörer och andra anställda till festlig middag. För hälsningstalet svarade doktor Axel Roos. Varpå Elof Eriksson gav en återblick på Åtvidabergsbolagets utveckling och delade ut gratifikationer till medaljörerna. Medaljörerna fick fint inslagna plånböcker med många sköna sedlar i, fler för varje anställningsår.
Medaljörernas tack, som sannligen kom från hjärtat, framförs av Rolf Denker, Knut Sågvall. Och Erik Fransén. Som avslutning på den festliga dagen bjuds på buffé hemma hos Elof Eriksson, där man i villans trädgård tog emot sina gäster med stora famnen och många godsaker. Allt medan fotografen passade på att fånga in disponenten och hans maka Olli till en familjebild. Här ser vi dem. Och här gamle Carl Gustav Andersson omhändertagna fru Greta Denker innan han återförenas med sina nymedaljerade söner för att prata och glamma. Och titta på det pampiga fyrverkeri som avslutar programmet. Det gällde att hålla på gammal god tradition. Fyrverkeri för det stora Åtvidabergsfesterna till. Denna dag den 11 september 1948. För andra gången hade Åtvidabergsbolaget med medaljer som synligt bevis hedrat sina arbetstrogna, duktiga medarbetare för förtjänstfull insats. Från fäder kommer arbetet, till söner ska det gå. Den tesen kan i hög grad tillämpas när det gäller Åtvidabergsfolket, vännen Carl Andersson och hans söner. Det gäller också Elof Eriksson och sonen Gunnar. Och hur kan vi bättre avsluta denna lilla minnesfilm än att presentera en representant för den kommande Åtvidabergsgenerationen, Gunnar Erikssons förstfödde Anders Elof Eriksson. Åren går, Åtvidabergs kvalitet består.